var det rulle nummer 13, melodi nummer 1. Qväsarvalsen i alla fall. Check liten polka. Nummer 4 ska vara en vals. Låt oss se om den är det. Thank you.
7, vals. Monferrino kallar jag detta stycke. Nummer 7, Monferrino. Och detsamma gör väl Svenska ungdomsringen för bygdekultur. Nummer 8. Nummer 9, Hambopolka. Hambopolka. Nummer 11 är en kadrill. Nummer 12, polka.